Tjena på er! Idag ska vi tillaga en norrländsk specialitet, Billys panpizza. Förbannade gravitationskraft. Panpizza! Öppna påshelvetet på manligast möjliga sätt! In i mikro! Sätt på ungjäveln i cirka 1-2 minuter! Och vänta på mikrohelvetet. Nu är det klart! För mer recept, gå in på www. Ja, men det här såg ju ren horn. Här var inte någon ananas i den. Men nästa gång, då ska ni få se på ananasen.